stor del av golfspelet är puttning. Vill du sänka ditt handicap? Jobba med längdkontroll för att bli av med tre puttarna. Innan vi kikar på övningen för längdkontroll ska vi titta lite extra på rutinen vid puttning. Rutinen är någonting vi använder för att få med alla delar i puttningen och för att vara bäst när det gäller. Jag startar alla mina puttar ett par meter bakom bollen. Här gör jag greenläsningen och bestämmer vad jag ska sikta. När jag ställer mig över bollen har jag fullt fokus på målet. Jag gör två övningssvingar, jag tittar på hål och här försöker jag känna in hur mycket sving jag behöver för att få rätt fart på bollen. Sista steget blir att ställa in klubbhuvudet mot mitt sikte och så slår jag bollen utan att tänka. Här kommer övningen för längdkontroll som vi pratade om innan. Lägg ut tre bollar, en på 6, 9 och 12 meter. Slå bollarna med full fokus och full rutin. Du kan lägga ut tre klubbor runt hål som bildar en målzon för att visa vart bollen ska ta vägen.